På tal om luktfunktion på Twitch så har de ju en bikini-funktion på Twitch. Som ni kanske har märkt på sista tiden. Och det är ju lite spännande. Det här har ju varit ganska... Har de mankinis också? Ja, alltså vi får väl se vad vi kan göra med det här. Vi är lite... Ja, vi kanske... Det kanske blir min... Vi skulle ju ha en Otto-burkini. Ja, Otto-burkinin i badet. Mm. Ja, alltså det känns som att vi måste göra det här, Otto. Men det händer väl. Det händer väl. Hur som helst, alltså det är lite spännande när det blir stort nog för att det till och med tas upp på SVT som har sina speciella takes på det här. Men det är faktiskt lite värt att prata om. På tal om allt möjligt mellan yttrandefrihet och regler ungefär och hur man försöker hålla ett community och vad man tillåter inte. Men vi skulle kunna titta lite snabbt på den här SVT videon. Innan vi gör det så ska jag bara svara strange lurk. Flänsost och bast. Oj, det där ordet alltså. Jag kan aldrig vänja mig med det. Jag som omskuren har ju oerhört svårt för det ordet. Det blir snoppiskt tvätt alltså. För alla är med förhud. Det här är en del i din pågående storyline att förvandlas långsamt till Jordan Peterson. Okej, nu tittar vi på den här istället. Det är ju främst då kvinnliga streamare som badar i små uppblåsbara pooler och gör det här inför flera tusen tittare. Hot tub, ja det är ju badkar då. Ja, precis. Och det, alltså Twitch är ju då, man spelar ju främst tv-spel där. Men det finns också en kategori som heter just chatting. Och där, det ryms mycket där. Mm. Men det finns ju massa regler kring att man inte får vara lättklädd. Men de har hittat ett kryphål i reglerna som gör att de kan vara det. Så vadå, att bada är okej, men att om de bara skulle stått i underkläder hade det inte varit... Nej, då hade de liksom stängts av direkt. Men man får ha på sig bikini om man då befinner sig på en strand eller om man badar. Så att de har ju köpt såna här då upplåsbara pooler för att kunna göra det här lagligt, eller vad man ska säga, utan att bli avstängda. Och ska vi säga, man tjänar pengar på de som följer en. Det går, så ju fler som följer alltså, tittarna kan donera pengar, man kan prenumerera på de här kanalerna. Så att det är såklart att man tjänar supermycket pengar. Okej, internet kan man väl säga innehåller ju mycket annat chockerande. Så varför har det blivit en debatt? Vad säger Twitch-användarna, de övriga? Ja, men det finns ju liksom två läger. Alltså, det är många som tänker så här, men det här är en plattform för gaming. Vi ska liksom sitta och spela World of Warcraft, Fortnite och inte hålla på med sånt här sexuellt content. Det finns ju också jättemånga barn som hänger på Twitch och föräldrar kan bli upprörda över det. Sen funderar man på så här, varför stänger inte Twitch av det här? Alltså de är lite inkonsekventa i hur de behandlar då naket eller sexuellt innehåll. Har de kvar de här tjejerna för att de tjänar pengar på dem, eller är de rädda för liksom att de framstår som sexister om de stänger av dem? Ja, vad säger de själva då? Nej, men jag försökte kontakta dem och bara, hallå, vad tycker ni om det här? Men då fick jag bara en jättelång policy som svar. Och jag har ju redan läst den här policyn 10 000 gånger och då står det ju alla de här reglerna. Men man får vara lättklädd om man badar. Ja, alltså det här är en jättebra boomersammanfattning på det här, känner jag. Alltså det är jättebra, egentligen. Jag tycker bara att det är så spännande och han bara, oh, så tjänar man pengar på det här? Vad är det här, prostitution? Mm. Är det så tjänar de pengar? Menar du? Lite chockerande det är också. Det är jättekonstigt. Alltså, överhuvudtaget så visar det här lite grann hur fånigt det är med olika typer av morallagar och moralpolisande. Därför att du kommer alltid att kunna hitta ett kryphål där det blir omöjligt att bedöma. Mm. Jag menar, det här är ju någonting som blir väldigt uppenbart. Det finns ett jättebra exempel från YouTube där de såklart också tog bort content som var folk som bara stod och skakade tuttar och sådär. Men de tar ju, för det första så tar de ju inte bort om det är musikvideo från ett jättestort skivbolag där de har massa lättklädda rumskakningar och annat. De får ju vara kvar. Men ett annat kryphål var ju amningsvideos. Därför att amningsvideos till exempel hamnar under utbildning. Så att även om du visar kvinnobröst som normalt är strikt förbjudna, så är det okej att visa dem. Mm. Och det fanns ju länge, och jag vet inte om det fortfarande finns, jättetveksamma familjefilmsvideos som folk lägger ut. Där de filmar sina barn i oändliga. Det där rabbit holet är helt jävla sjukt alltså. Mm. Och det är ju då faller ju också under så här. Och det är det här som jag tror, det blir skitsvårt helt enkelt. Alltså det märker man ju också själv. Alltså det finns ju någon form av kontext som man måste kunna förhålla sig själv till. Alltså lite grann också på tal om cancel culture. Vad är det man dömer ut och inte liksom? Om någon har sagt så här, ja men
Det är ju så jäkla kontextuellt. I sammanhanget ska komma sig ihåg också att i dagarna så bannade, eller om det var igår till och med, så bannades Destiny från Twitch efter att en av hans gäster hade visat upp, alltså en sekund, två sekunder av Hunter Bidens PR-rulle, kan man väl säga. Men jag kunde inte heller se att den verkade visa något så känsligt. Jag tog, alltså, och han säger, så ta bort det! Jag gör det liksom. Direkt reagerar han. Men det... Ja, problemet med live content är att sånt kan ju alltid dyka upp. Och speciellt om du är en stor streamer. Så... Och här ska man väl säga, alltså vad som görs normalt är att man pekar vidare folk till sitt OnlyFans. Men det är ju inte någonting nytt heller. Det är jättemånga kvinnliga streamare som gör det också. Så att, ja, fast inte som badar. Fan, jag tycker att det blir så jävla mycket dubbelmoral också. Att vi... samma egentligen människor, samma samhällen som faktiskt sysslar med att tjäna pengar på kvinnors utseende eller objektifiering av kvinnor, ska sen gnälla när kvinnor utnyttjar det själva i vissa andra situationer. Alltså det blir en väldigt så här, konstig dubbelbestraffning som jag är ganska oförtjust i. Banna folk som betalar om dem, det är efterfrågan ni ska stoppa. Då var det någon som hade gjort en grej av att ta naturbilder fast med liksom en pung i förgrunden. Det var oerhört intressant. Det är något sånt som... Om jag skulle gissa själv så tror jag att de kommer stänga ner det här. Därför kontexten blir fel för Twitch. Och det blir inte bra när det blir så uppenbart att man länkar vidare till porr heller från Twitch. Det är ju liksom inte... De har varit ganska så... De vill verkligen hålla sig själva ganska så... Kosher, exakt. Alltså TikTok har haft samma problem just med OnlyFans. Folk Instagram ska sägas. Instagram har börjat blocka en massa sexarbetare som har länkat till OnlyFans från sina Instagram-profiler, och TikTok har precis haft samma grej också. Att de börjar blocka folk som hänvisar till sin OnlyFans. Vilket också blir lite konstigt, för att alltså, på något sätt kan jag känna så här, att varför... På sätt och vis så blir det här så att om du är sexarbetare, om du har en OnlyFans och gör porr eller vad det nu kan vara, ska inte du få ha sociala medieprofiler då? Överhuvudtaget. Även om du inte gör din porr på den här plattformen, så ska du alltså blockas för någonting du gör på en helt annan plattform. Och problemet för till exempel porrskådisar är ju att det finns ju en del historier om porrskådisar som har fått sina till exempel Airbnb-konton borttagna. För att då har man alltså, Airbnb har sökt och hittat att oj, den här personen är porrstjärna, och då så tänker de att det finns ingen som vill hyra ut boende till den här, för tänk om de börjar spela in porr i min Airbnb-lägenhet, och så tar man bara bort deras konto. Även om det är deras privata konto. Nej, det är inte så jävla schysst hur man behandlar sexarbetare faktiskt. Nej, det blir jättesvårt. Alltså grejen är ju den här också. Jag kan ju förstå att man inte vill att man länkar till dit från sina andra sociala medier. Alltså att man inte länkar kanske från Instagram till det där. Men så kommer det in, så har man delat den på cross-plattformen liksom. Det kanske är någon på OnlyFans som har fått den. Och det är ju direkt, så vet ju alla om där. Att den här, för det sprider sig bland kommentarer. Jag vet inte hur man ska komma till rätta med det på ett rimligt sätt. Om man nu kommer till rätta. Förstår ni vad jag menar inom stora situationstecken? Nej, men det är alltså det här jag menar, att det blir jättekonstigt, därför att det finns en dubbelmoral i det, som är till exempel att det finns ganska mycket, ganska många människor som tittar på kvinnliga gaming-streamers de tycker är snygga, eller till och med forskning som visar att om du postar bikinibilder på Instagram så får de mycket större reach än om du postar påklädda bilder. Så att samma plattformar som ändå så här tjänar pengar på samma sexualisering ska plötsligt sätta ner foten och säga att det här är vi inte okej med, det här får man inte syssla med, när det är någonting som faktiskt inte egentligen sker på deras plattform. Det känns ju någonting som Twitch eller som Airbnb borde reglera i sina terms of service. Men du kan ju fan... Jo, men det är ganska reglerat. Men ja, och du menar i så fall, om det skulle vara så att de spelar in porr och du råkar se en porr för att du är där i mitt vardagsrum, då tror jag att du kan stämma dem rätt saftigt. Ja. Det finns så liksom regler om det där på annat håll. Det blir också konstigt, jag menar,
det är så här, om du hyr ut en Airbnb, din lägenhet är på Airbnb, du vet ju inte vad folk kanske tar dit sin partner och har bajsex i vardags eller i vardagsrummet med dem. Det vet ju inte du. Det är ju en risk på något sätt du tar när du hyr ut din lägenhet, att folk kan göra konstiga grejer där. Jag vet inte. Jag kan säga till er som vill prata exakt 24 redan nu. Vi kommer dit.